Hej och välkomna till utdelningen av SLU Artdatabankens naturvårdspris 2020. Jag heter Lena Tranvik och jag är tillförordnad chef för Artdatabanken. I vanliga fall så delar vi ut detta priset i samband med vår årliga naturvårdskonferens, Flora- och faunavårdskonferensen. Men på grund av det rådande läget har vi följt rekommendationerna och har inga sammankomster. Så därför passar vi på att i samband med biologiska mångfaldens dag dela ut priset. Priset instiftades 1997 för att uppmärksamma enastående insatser för att bevara den biologiska mångfalden. Och i år delar vi ut priset till Helena Allard, hållbarhetschef på Svenskt Sigill. Grattis! Tack så mycket! Och motiveringen är... Helena Allard har med driv, initiativ och klokskap sett till att omvandla teori till handling. Med sin åtgärdslista har hon gjort det lätt för odlare att göra rätt. Alla svenska gillgårdar som odlar frukt, grönsaker, blommor, prydnadsväxter eller spannmål har nu en plattform att kraftigt öka den biologiska mångfalden i odlingslandskapet. Med skickligt förankringsarbete har hon lyckats få gehör för idén om den valbara åtgärdslistan som ger konkret vägledning, goda exempel och inspiration. Den smarta lösningen hyllas nu för att vara något som verkligen kan göra stor skillnad. Grattis Helena! Tack så jättemycket, verkligen. Jag är stolt och väldigt tacksam för att få det här priset. Och vad passar inte bättre att få ett pris för den biologiska mångfalden än här ute i den blommande majgränskan med fågelkvittret som bakgrund. Jag vill dela priset med alla sensilodlare som använder vårt verktyg i praktiken. Det är de som skapar boplatser och föda åt pollinerare, fåglar och vilt och gynnar marklivet. Utan dem hade det här verktyget inte fått så stor betydelse som det har idag. Och det här priset belyser deras hårda jobb och en bekräftelse på att det de gör verkligen har betydelse och är värt att uppmärksammas. Så tusen tack från mig och alla sensilodlare, verkligen. Varsågoda, vi är glada att tilldela priset. Grattis Helena. Tack. Du har precis mottagit årets naturvårdspris från SLU Artdatabanken. Kan du berätta lite mer om åtgärdslistan som är orsaken till att du fick priset i år? Och vad den betyder i praktiken för odlarna och för den biologiska mångfalden? Det verktyget som vi tagit fram den är en lista med olika åtgärder då för att främja den biologiska mångfalden. Och att vi har utformat det som en lista beror på att varje gård ska kunna välja då åtgärder beroende på gårdens egna förutsättningar. Och vi har också poängsatt de här åtgärderna då efter vilken nytta för den biologiska mångfalden som de gör. Och varje då sensilodlare ska vidta åtgärder motsvarande visst antal poäng. Och den här åtgärdslistan har vi tagit fram tillsammans med experter på biologisk mångfald och även då i samverkan med odlarna så att de verkligen praktiskt går att tillämpa på lantbruken och i odlingarna. Vilka reaktioner har du mött hos de som arbetar med åtgärdslistan? Enbart positiva faktiskt. Många ser det som ett stöd i vad man kan göra för att främja den biologiska mångfalden på gården och vidta åtgärder efter den egnas intresse, om det är fåglar eller pollinerare till exempel. Och jag pratade med en odlare och han hade sett ut insektshotell då ut med sin åker och han hade märkt ökade skördar och det är verkligen så det ska vara. Det ska vara en win-win för alla. Vad betyder det för dig och Svenskt Sigill att få det här priset? Jag är bara superglad för att få det här priset och väldigt tacksam. Och för sensilodlarna så betyder det väldigt mycket att någon ser vad de faktiskt gör och det som uppmärksammar det här. Och det betyder enormt mycket för att motivera odlarna för att fortsätta och göra så här fantastiskt jobb som de gör. Vad tror du att ett pris som SLU Artdatabankens naturvårdspris, varför är det viktigt? För mig är naturvårdspriset kanske det mest högst ansedda miljöpriset man kan få i Sverige. Och dels är det väldigt fint att lyfta arbete som ofta kanske sker i skymundan och uppmärksamma det. Och det motiverar ju verkligen de som arbetar med det.
Och det är också ett gyllene tillfälle att ta fram det och alltså kommunicera biologisk mångfald på. Och lyfta varför det är viktigt och vad man kan göra för att gynna den. Vad har du för råd till andra som vill arbeta och engagera sig i frågor om biologisk mångfald? Att alla kan göra någonting. Vare sig det är smått eller stort så kan man göra någonting bara man har ett intresse för biologisk mångfald och naturen omkring oss. Och man behöver inte vara en expert på biologisk mångfald för att göra någonting. Jag själv är inte någon expert, men jag vill ändå göra någonting. Och bara man har drivet så finns det alltid något man kan göra. Hur kommer ditt arbete att se ut framöver med åtgärdslistan? Just nu håller vi på att föra in fler åtgärder kopplat till naturbeten och slåtterängar bland annat. Och även småvatten och diken. Och vi håller också på att se över poängsättningen. Och så fortsätter vi också att föra in det här verktyget som ett då krav i alla våra certifieringar inom Svensk Sil. Så snart kommer alla Svensk Sil-odlare att vara i vita åtgärder för att främja den biologiska mångfalden. Tack så mycket, Helena, och stort grattis återigen. Tack så mycket.